Hallå, hallå Meta. Ska visa er lite hur det är tänkt med fingrarna. De här fingrarna har en slang inuti sig i en båge så här. Som vi ska koppla till en blodpump. Den har också, den är röd inuti, den tunt skinn av silikon. Och så är det rött silikon inuti. Plus en kinesisk ätpinne det här som är lätt att klippa av. Men ändå ger stadga och ett litet ben inuti. Förhoppningsvis har du fått en skärplatta där hon kan stoppa ner tummen. Så att den försvinner ner i så här. Och då ska du ta de här två slangarna. Lägga ner i hålet. Och så lägger du den så att det finns plats för hennes tumme vid sidan här. Och så kolla så att tummen ligger i en vinkel så att den känns naturlig jämfört med en egen tumme. Sen tar du en liten tejp och fäster fast den här på bordet. Så, och sen kan du testköra så att allt funkar som det ska. Ja, där. Och där sitter den i en bra vinkel. Som du ser så har jag grundmålat dem en hel del. Men eftersom jag inte har en exakt koll på hennes egen färg så kommer du att behöva använda lite skin illustrator för att balansera färgen så att den matchar med hennes. Och det är bättre att de är för ljusa till att börja med. Är de för mörka så är det omöjligt för dig att få ner dem i färg. Så, nu sitter allting rätt. Så du ser att det blir en stor färg och det är där de kommer behöva hålla över för att klippa den. Men har du 9 stycken fingrar, eller vad det var? Så att det kommer att vara lätt och snabbt att byta inför omtagningar. Så. Nu vänder vi på den. På den här har du en liten T-koppling. Och den kopplar du bara in. Bara blöta den lite grann. Spott eller vatten eller vad du har. Jag har redan tagit upp vatten upp till hit. Och det tar ungefär 5 ml vatten att fylla den slangen. Den är någon meter lång. Sen sätter jag på den ena bara. Och håller för, det här är viktigt. Att du håller för det andra hålet här. Sen injicerar jag lite vatten. Nu går det rakt igenom hela tummen. Tills det kommer hit i den andra slangen. Då är det dags för mig att trä på den här. Och här kan det bli lite söl, lite spill. Du får beredd med lite papper och sånt där. Sådär, nu är hela riggen färdig. Och du kan gå och gömma dig lite längre bort. Sen är det viktigt då, nu har vi ett slutet system med blod. Så att du kan inte få iväg något blod förrän vi klipper av tummen. Så att du ska inte trycka på den här förrän att tummen är avklippt. Sen är det dags för Emma att komma in på plats. Passa ner henne där. Låt dem hålla där. Knipsa av den. För att vara på helt säkra sidan att inget händer så kan man ju sätta lite telesis under hennes pekfinger så att det sitter fast på bordet. Man kan även om man behöver att den här ska komma in så nära som möjligt sätta lite telesis på hennes hand och på tummenhanden där. Men du kommer alltid ha en stor skarv som måste döljas fysiskt. Sen fram med stora saxen. Klipp. Du ser min finger i vägen. Klipp där. Och då trycker du. Och då kommer du börja spruta blod ur den. Så då kan du pumpa lite så här. Så jag hoppas att den här lilla infon. Kom bara ihåg att du ska ha blod i båda. Det glömde jag att säga här också. Hon har ju sina långa naglar. Och det går inte att gjuta det så att det ser okej ut i silikon. Så istället har jag då gjutit efter hennes avgjutning. Så gjorde jag en kopia på hennes nagel. Och så att du kan måla dem i samma exakt ton som hon har. Och sen när du har målat dem. Jag brukar bara sätta upp dem på någon liten med liten, vad heter det? Och man kan limma lite och sätta dem på en pinne och måla dem bara så att det torkar. Men sen så tar du bara telesis 8 på insidan av nageln och på hennes nagel här. Och så kan du bara trycka ihop dem så har du färdig med nagel på.
Så låt det torka bara ordentligt innan du sätter fast den. Så blir det bra. Lycka till. Det ska bli kul att se det.